Henrik A. Fryrusmørsk og Jan I. Hansen. Og venner til Paule Poulsen. Så det heimalige til Portugal. Og Malon Gesatori. Utleggere Andreas Lava Olsen, Jon Frosla Poulsen, Egen Hansen, Sølve Vatnamar, Hans Paule Samuelsen, Varer Johansson Hansen, Erling Jakobsen, Hans Jørgen Julius, Gert Hansen og Gunnar Vatnamar. Avansjoner Filip Georgievich, Magnus Jansgaard, Ase Rasmussen, Elias J. Lervik og Elias Rasmussen. Og venjere Samuel Erik Hense. Til så leis at okkur til så leis at det verur begge strøyma og det verur eisne utvarpa tjongnon utvarpa tja kringkvarten så det sinter av teknisk finessen som skulle til her og jeg halte okkur heva finnje bildbukt vita. Det ringast at han har streamer foran av løte I Johanne, men så kan hända og så det bare at brett opp nærmere og løse det problemet. Og det gjør teknikeren og godt arbeid vi så det skal man kanka. Lien I kommet av Vøtlund og gjør seg klaran og så får jeg kjøpt gang vi ser settene halvfinalen. Som vi sier I begynnelsen så enda I den første distron og skala vi sikre til Rutsching det var 8-0 og det målet kom ikke for en 8 minutter var spilt at han har Rutschingur hei haft nok var chanser I kampen og så kom der så endelig helt mot distar enda 8-1-0 og det var Erling Jakobsen veierleggeren som var kommet fram vi 8 stång så fikk han knalla høtti av bolten og han kom visst nok av Ritchen og en skalamanne og inn I nete, men det var nok ikke nekkar som kunne få det for at det ble mål utover nå. En annen distor eisne utvult, og det I Runavik, vi løtjon, her som KOI, eller NSU og KOI møtast, og her KOI så at sida, det ikke 100% avgjørst enn, det kan man alltid si I fotbollen, men her det mer enn det ene beinet halt jo I finalene. Her vunnet den første dysten og I Klaksvik hele 4-1. Her var det annars NSU som hei lagt seg 8. Langt I 8. minutter vi maler fra Paul Johannes Justinesen. Kajerne Jauna I slutt av han, 16. minutter. Vi ser mer Hatsi Bulic, og så gjerne var det Mauron som otroliga välfyrd I lötne. Johan Bjartaløy som skårar 2 mål, Arne Holberg, så på løftet han var 3-1 til KOI, og bare Shameless vinner I annan like ta punktera I Podkläskar kampen fullständiga, og han enda I så eisen 4-1. Men her det sett igång til vi Sarpergjerri. Det Vuchinko som mestrar han mine, så renner skala færa framöter. Varer kommer I midtland. For han givet til han kjenner seg igjen og kommer med fram det Jon fram til Andreas Lava legger han av til Elring fra Hans Jørgene skulle det sendte han fram etter høyre for langt å kom innkast til skala Jonas Frysberg just klar å tenke det Yttra fra etter Bare Hansen han var minste mann av Vøtlund, han ble hekster. Så får han gå en kaffe med fra Rutsching Nesne. Takk skal du ha. Og også dekker du. Ja, blodskapen går her. Det godt det. Så vet du hva men tar for fram etter her I høyre søye, så inn I avlopp søye, men vi kan kaste seg ned og verja for det. Gert Hansen, nei, hva det slett ikke Gert, det Sjåvan det. Att det Sean Hans Paul Samuelsen som tror han fram till Hans Jörgen till Barer han in till Andreas men han vill kom power kottleisne he var bollen I mittelbeinen ja så här för visst nog frispark ja han för frispark det over chansen spetlan renner på en shot fram men Brian Jakobsson vinner för skala för fram till så in här I vänster så men han vill stäcka av henne så ska Lars lugga få Stek Brian Farmfot. Jag vill till fotmån.
Spelar kort och Erling. Ut mot vänster åter mot Erling. Ja. Yes. Erling har bort fram till vet inte hur jag ska flytta sig någon om jag tar att jag kan gå på. Han får väl köra fullt så gott. Hegen lägger han av till Hans Jörgen spelar den. Okej, han har kom. Han får en spänn på. Målspark till Skalamen. Första runt mot honom här till. Andras Kanko gör sig klar han till det. Jag tar målspark. Han är 4 minuter för nu. Stoan är 0-0. Och minst det är alltså Witchinger som är 8 sammanlagt 1-0 som tar vunnit av skala. Och det är 4 halvfinalen. Det är så tansättna till de som inte har fyllt så öde väl vi. Skalmen tar Karra Bolton Sunna mittlån här efter i värjene. Vi får där han ut och motor högre suje. Jakob Hansen ränner att släppa fram efter. Släpper han inte. Skala man här på bollen men så kommer Andreas Lavålsen med långt Karla Hansen. Jag kör så gärna fram shoulder här ute i. Jag kan se så är han om scramble här var vänner att spela in ända om och är kanske inte så smart för vi syns träffen här att i vägen. Andreas Lavålsen. Nu Boltons tutar fram till Bar Hansen som att släppa för fram i vägen spelaren här. Tighter är Johansen som skala men han får en kort. Spelar sett kontakter Andreas Lava. Så Renna, vad jag har sänt den vägen till Andreas Lava också men han var helt ute i borren och ner så. Här var inte möjligt att renna handbollen upp. Skott till Andreas Lava som är helt grusamma skottar. Anders Kanko stått ut till Jakob Jakobsen. Lyfter han fram ett år till Jakob Johansen. Och han spelar 1-2 vid Brian Jakobsen. Så han missar skalan men får han attor. Arjo Olsen kör han attor till Kanko i Malmö. Så är det Tighter Johansen. Över till Hinmi Verjan. Jakob Jakobsen. Lyfter han fram ett år. Brian släpper sig upp på mittlån. Tvär Witchinger här. Och så säkert att mina som har Peter Paulsen rönnar från Göteborg attor. Peter Dam Jakobsen 1-2 vid så släpper Brian Jakobsen inte att bollen här värda själva vattnet var som var kommer mittlån och för han ut av vattnet till inkast till Skala. Sex minuter i Warner. Då han är upprätt 0-0. Ja, vet du om bara få så att det blir köpen utvarp på streaming. Så hade vi tillbaka att det för Joa så det löj vi först kanske men Joa skulle gärna komma igång om baumena. Han långa bort fram efter till Skala. Här är chans vi högt någon själva vattnar vinner bollen och tar vi bra en det Skala vi har fått men så vi är cop over till det frispark till Witching Miljar Engnar i Holve. Okej, chansen att lära vara smart för att ta det shot men Skala men när det fram med bollen och pressa. Inte så eller någon plats. Kanske tror jag inte vi anlägger sen fram till Andreas Lava. Tämligen vi helt närmare Skala men vinner. Jag bara fram mina lägger sen fram till Brian Jakobsen men här sänder ju en lång och Gesa kommer ut ur mål och helt så lättliga. Trillar han lätt till stått till Erling Jakobsen. Så vattnar Martin Griber att även Semine så han fått ut i vänstra bordet. Lite han helt ut där. Där var slutat vi är till hans Pallatsson men här är Benjamin kommer mittlån. Jakob Jakobsen listar följer här bollen helt ute i högra bordet lite en lång kabel fram till Brian Jakobsen. Erling Rex står vid han.
Och så tvåa senior Hans Jörgen Juros som vi känner han. All in alla samla tøyna. Och vinner han där bollen nice och så får han hjälpa av henne. Så igen får han bollen själv var lägger han in till själva Amine vänster. Which kan lära en bit upp här men det tätt mellan skalla chatnar. Det väljer väl för det. Och det man där är göra. Det och vill alltid nog vara upplägget nu han kallar vi honom Paula Paulsen organisationen någon till nog. Och det ser ut till att det är något som han nu finns implementera och vi heter här unga skalalige. Och har haft det center av ja. Andreas Lav Olsen fram till Gerst lite en boll så framåt här är Jakob Jakobsen som han vill riva om Patla. Andreas Lav Olsen släpper Jorda från bollen ner och du irriterar den. Vi skärmar så läs. Och så där mål spark till Skala, det var teacher Andreas Ganko. Brian Jakobsen stått till Peter Damjakobsen som smäcker till! En öjla går runt, det bästa runt till Bojare och till Skala som vi finner henne. Smartspel av Brian i till Peter Dam som knallar till ur kvärt en bant åt för Brostajon och han får bant vid synare och stånchen ut till vänster för Gesatori. Jag tycker visst han var innanför stånchen så sätter han nice. Ett öjla gott skott men akkurat åt för det. Så Skala tar på ett isen från sig. Jon Krosslav hette någon framåt med bar Hansen som inte ordlar för vi. Han får inte ordentligt fram vi här annars kunde Jonas Frilsberg bli sält här. Han var fram och hoppar på han vinner bollen men det gör han inte men till bättre för han och Skala så fick bara helt i ordentligt bättre. Så det Hans Jörgen som och tror nog kan täppa en närtist av Mivatna han ligger helt inte någon kallar är utom högt så ett så smäcker det mot den mest stank och här byta från sig här Skala männen. Här byta samman från sig men Hans Jörgen han ligger av mer Butching halvne helt runt Richon han fick iltan att där till helt ovan mot så att han täpper en närtist. Men det gjorde han alltså hästfyrnar och fick rätt ilt Richon. Och jag vet inte ordentligt kvärt är här men han får hjälpa folk hit ett ser. Och det är alltså hotna spark till Skala ute i högre så igen till två goda runter som Skala män har haft och boa för ett jong uppspel i högre så igen. Det första var det Peter Dam Jakobsen som blev prickad av Brian Jakobsen. Vi så inte ordentligt för det var som skjut hitskott i haltet där var touchdown. John Schönet. Nej, Jakob Johansson Schönt. Han ser kan komma bein i åter men han ser inte ut till att ha det så gott. Hämtar upp att det nere i Vattland. Och man det är inte helt han är öligt vet inte om han vi är så långt ut i snittet någon har trätt. Kanske ankor i färne hit upp så tjonga den men hotna parter ska alltså tagas nu. Det har tagit flatt och inte så gott tills för när. En för Andreas Lava Olsen var på bein och Jonas Frilsberg som var kommande mot det. Men bollen blev sparkad ut och till inkast till Skalamen. Det är en kvart 4-5-6 meter från
Jag kanske bara en trutcher meter från hotnaflatchen någon ute i högre allopsöje. Att skala men har inkast, har vi inte lagt det för det. Bollen hova stöck och så för han ut utan att näka hur röst vi. Malspark till Wuchink. Det är först ett fett låt annars kul stilt. Han har låtit Arne Distel, men nu är förrän där så jag parkeringsplatsen att han för målet så Wuchink där. Det är sånt där Roger så kommer upp här så det är sånt där. Jag syns inte men om man inte näka som förra. Där var spel någon näka. Hej Hansen att hemliga bollen mot blir bra samma här. Efter skallar från Andreas Lava men vad kan du Tack Ivor. Där är han spalt vi hela någon får han ut mot Gunnar i Vattnamar men sen det ner sig gå skallar men för mot alla upp få frispark och han gör kunde vet han så 29 och för han åt från domaren nästan det gör han visst. Skallar man helt i om benen. Han rör helt isne. Akkurat som Jörgen Janne, Lars Pekar, Øylot, nu tar slutt. Ikke et ene så for at rett. En sånn tackling så er det ut, eller kort i ødelføren. Skal man tvær standa her og i bolten om. Flere færen fram, bænt fram for i brostene mars til Wuchingen, så for skal til å komme. Vi er veldig spillere om. Jakob Jakobsen lägger ut och bordet så inlägg här för Fextor. Det är ganska Brian som förväntrar sig bollen där. Här bland en i brösten och Renald Janel men här kommer så vattnar mitteln så sätter han för här i höger sida. Tre från Boyd vi har kastat över fält och frispark. Frispark och inte god kort där kunde ganska bli väl till att släppa när den över själva så kunde han komma till ett inlägg. Nu har spelat i de första 15 minuterna av förra läget och stålan är 1-0. Och så kan det ränna lite långa boll framåt men det är nästan inte. Spark till Skalamen. Det är jag syns av tekniska problem med Jogon. Streamer och får här bänt Arnold till färra i luftna och vi har inte så nog till den så sig skulle hårt men som jag försöker lämna så kommer jag ut i jungeln och det är trots allt det som är något viktigt men det är hotel att Europa själva utvecklingen här av Luxemburg så kan man ha hålla mer till gå här. Nu är det. Färdig Allen från Jonas Frisberg efter nästan på tvärs i vägen stödet är gammalt att det gör man inte. Ska man röna få makt fram till Jan Jakobsen så där Ola Mikkelsen för han ut mot Jan här där hela botten så att de vet man ju kommer till London. Som Peter Paulsen där får Jakob Johansson vi. Jakob Jakobsen lättar framåt. Johan Peter Dam Jakobsen rönar att finna Oliver Christiansen vi en sändning framåt men vi kan komma med till lägga natt till Gesatori. Gerstrip framför någon med han vill pressa över. Ja, Oliver. Vill sända en annan kassen fram till hans Paula. Hans Paula lägger ner till Gunnar Vattnamar. Lägger han så gärna fram till hans Paula att det är ju men här kommer väger spelare om som tjänar för Jakob Jakobsen för och för bollen ut av Vattnamar till inkast till Wuchink. Här är det jag håller att Gunnar Vattnamar som ständer i bollen här han vill ha Andreas Lav Olsen ska ta det i stadion och så gärna för han alltså laborator. Ja, så för han in i bara stanna hästen. Hans Jörgen och Barrer tar pass på Brian Jakobsen efter så kommer in kanske för där lägga långt åt över bara maskinen där Sölve lägger han ut till Atlant Andreas Lava men här tvåta skala människan i Euro för fetter någon ut av någon efter långt inkast in i banan där stod av Frans och där bollen så gör men ja en runcha watching jala ja gott trust skala människor här
etnas eisne. Och så får det avsluta eisne till ju viktigt att få avsluta som ju alla upp. Men hesverna får en 8 för ska alla äger till Malspark. Och nu har jag spelat i 8 minuter, stående obrøtt 0-0. Det alltså Witchinger som sammanlagt 8 allikevel, vi tar vunnet den förra kampen så välter av skala och tar vunnet 1-0. Gert Hansen fram till Andreas Lava till Sölva prickar i mitten fram till Bar Hansen med Hansen ingenjör och långkall det. Och får ut av till någon till Malspark. Malspark till skala. Där har en några öjliga chanser Janne. Så är en touch minuter var här nu vet han första stora chansen här som Peter Dam Jakobsen knallar till utanför Brosta i Marsje. Och han har lite löt att han så välter sig jungen ut i högre och jag hållte det där Jakob Johansen som ända vi att smäcka till och ta måste ge så tori vi en showtar Bjärging helt uppe vi sammankommelserna. Nu har det så vunnit sig skala men har vunnit sig frispark och en vanta mycket stöve. Det kanske en 28 meter utanför Brosta i Marsje ute i högre suje. Och här stannar tvärmans vid Bolton. Olar Mikkelsen Atlas är skjuta. Men jag hållte att det Jakob Johansen som så vet han ska skjuta. Det levererar kanske Olar, ja. Tills till att en med avstånd jag till för nummer han spelar samma sen så kommer slutspurt inlägge. Det kommer väl för det och till Luka vi tar för Luka kassa men som tror det Latchon och för boxen veck och så igen är han gjort av Barry Hansen som levererar han ut av till någon till inkast skala. Inkast skala. Det var blacka en för extra i Hansen så lever han i mitten flera gånger så vart kallar man men Gesatori helt någon och BMN släpper sig framåt och tar shot isne blacka till själva vattnet var själv stått till bar att själv va och kvätt nej så väntar vi efter skala men kommer shot efter här så står ni Erling Jakobsen stod framme där som skala men kommer till Peter Jakobsen så över han skumpa vår och inte frispark spel vi är för Dyler. Så där backar hon i högre för fram vi flatten för det. Gert Hansen ser ju ut att sända upp mot mine och han får ut av vatten nice. Han får ut av ett långt inkast till skala. Så där har man med sån här den åter. Så det vattnar var den att få han fram Petter Jakobsen och den får han inom skala vad jag gör att det Gert Hansen som för ut mot mine. Här är det två här om Ari Olsen lägger han åter till Jakob Jakobsen över till Peter Johansson så där kan gå så för han lite ut till Gunnar Spitzberg. Han här ute på Sarah Andreas Lavolsen Gunnar George Martin att skulle nog helst inte färdig. Så får man en max shoulder så skulle han inte färdig Rendwell mot Andreas Lava till att här är en vinnare till Rendwell när det är i Sandfjordsrom. Skala men kör ut i höger så i åter. Peter Dam Jakobsen släpper från Boydland så ränner in ut fra! Och i mål! Skala här var skåra här Sarpegere och nu är jämnt i vår tarboa disken som har spelat det. Jag hade inte till att näka att se om också att Skala har uppår heter Laszlo Male. Först går det att ta var nummer 6 till Olav Mikkelsen efter förmentalt upplägg från Peter Dam Jakobsen släpper förbi kanske så övermest eller koncentrera varje spel så vilken ut i vänster varje så och så Janne Lejan för det flesta vantar att han får knalla till för det här som lägger stå tätt under Ivlajarnon men har valt att lägga ut från Olav Mikkelsen som Lejan hängnesliga ut i synet till stående 1-0 till Skala och det är så pura öppen nu åter. Nu är pura öppen 1-0 där av Skala till Witching och här vi går det är nu 1-0 till Skala så 1-1 sammanlagt och allt kan hända.
vi har nu spelt i 23 minutter av 4 halvlage, og ståan 1-0 til Skalamenn. Andreas Lava til Hans Jørgen, under truste. Skalamenn vinner. Malkjøtland og Mikkelsen fram til Brian Jakobsen, legger ned til Peter Dram Jakobsen. Vi jo til 2 rom til Ari Olsen. Han litter fram etter, at han til Brian, men Verian kommer midtland til Witchingon, tar missan ut av Vettelund, inkast til Skala, han tenker det kjøtt. Å få Brian Jakobsen i man som ritt noen. Skala, men å pressa høgt opp her, Witchingon er vidt i kjørdelig hva det til Gjera, missa han Øyland og boltar i oppspillen. Peter Dam Jakobsen rønner ikke innlegget, kommer av en Witching, og en Skalamann, og han har brut, så til inkast til Witchingon. Sølve til Hans Paula, Erling til spelar att ska med den rätt. Så det till Erling till Gerst. Hegen kommer lagt efter ja. Jag på till. Gunnar Vattnamar helt ut i att det vänster borde. Hans Jörkom. Så da skal man når som om at spela och så man ska lagt där ha så fick Gunnar Vattnamar allt ger det kvart han renner in för att få den framspelet så watching Gunnar Vattnamar ligger och har inte hört någon spela med att stöcka och Andreas Lavolsen lytter botten ut för att Gunnar kan få hjälp. Han leip in här och lente skaft fick en brest i ryggen och miste omten allt det. Heter Dam Jakobsen så Skala hjälp på honom. Nej, det tror bättre inte gäller som det så utlevera. Fick en bakalora. Skala vänner fick inkast att ha det teacher och du watching you both later. Hans Jörgen Erling Gunnar så efter ska man släppa watching till Mina och inte något längre än det. Så att man att vi kan inte gå på bollen och lyssna långt så ända det öle ofta vi att ha bollen för Onef vi så gärna ja. Ska man nu truppläggen in i vägen ner mot slappa Lava Olsen John så det så vattnar man ut i att man ska skjuta för en power av eller skumpower av Peter Dam Jakobsen och det resulterar i en öliga farliga frisparkstue bänt mitt för halt jag och bänt utanför blossa matchen och utanför hållcirkeln och först ska ta hata frisparken med Salve Sjolver till några boye Hans Paul där Jon Krossla har man kan knalla där inne i fräsarstuen Hegen Hansen är öliga gott skott Salve backar fra han vill inte ta det här svär och så ställer sig muren helt dörra Renat att göra sån där ravashi här. Nej, det är Hans Paul Samuelsson som ska skjuta alla hinner färra fra. Så Tjovic går färra in i tjocka skala muren. Så klart Hans Paul attacka. Han smäcker till han för över muren men så kommer han och lägger det här. Och kan ha en Andreas Lava blockerar över. Bara han så lite i fältet så ska de bollen. Och så är mål till Witching. Sölve Vattnamar. Hon skorar till 2-1. Sammanlagt 1-1 här ute ja. Och hatta mål i hon stora tutning och det har sett och hörs nästan om Oskar helt ner. Vi går det. Det vet akkurat som att hatta mål kan få rättliga stora tutning. Nu skulle Skala men fram till att jag skårar 1-3. Skulle det här släppa på er. Sölve Vattnamar och har spelat i kvart 28 minuter. 28 minuter av förra halvlek här i 17 halvfinalen. Och stod han 1-1 nu, här stöds någon och 2-1 sammanlagt till
2-1 sammanlagt till Fluvicink. Och jag kan pressa högt upp nu. Peter Tam Jakobsen att vi har fram efter till Bringa Jakobsen och vi kan få en körla veck. Och så lägger ska han aldrig för det. Tar tvåta skär för att få han veck. Vi kan men här var uppe han kan ju ha ska man fick han banta panna. Och så GT att över mål. Men så var det inte. Och det här var hörst att det är alternativa upplysningar kältor det är ju det. Jag tror att teknikern gör det gånga puss, väldigt gånga puss i början. Och det är rätt att det är 0-0 än i Ronavik och här är det så NSOI och KU som spelar och KU vann. Han förra dessutom i Klaxvik grejt 4-1 så det är nog som Ronavik skingar skulle få brott emot till Fratoa och till Destiny där. Här är tättare. Gert Hansen för skott. Missar bollen. Brian Jakobsen för bollen under vänster sida. Hur har folk vill se in för det. Han vet inte kört han för dribblande mot Gert. Kan göra så. Vi har en attrom till Ola Mikkelsen smäcker han så igen för det men här sen Gert för det och Hotna spark till Skalamen. Hotna spark till Skalamen ut i vänster sida. Och tävlar teachen för det. Gessa tror jag helt under Ivan och passar bort där. Jon Krossla kippar fram ett Atlant Lavamannen. Skalamen kommer mittlån. Hans Jörg Djurux vinner alltså igen för Witchingarna och Atlant utom att spela men Skalamen kommer mittlån ut till Jonnar vi är till Ola Mikkelsen hur det så var det. Vad gör han? Lite så igen för Atlant det blir han. Men Gersti är för skott ja. Gessa kommer ut och baxar han. Ja, Skalamen på det ska fast så smackar han. Ja, tar Reina Skalamen. Hatta var så Simon Peter Paulsen så runt vi en dumt skott ur en 30 meter. Och det var nog så mitt för det så det var lätt att jag gissar Tori Abjerka. Erling Jakobsen till nej, vent ser då väldigt spelat länge och gå ut till Gunnar Vatnamar. Och vill ha gott kaffe här och hur gott det är. Här är det Jakob Jakobsen över till Hinmirian så skala. Tighter är Johansson rönnar långt fram efter till Brian Jakobsen men de är långt och han klarar sig han är upp. Gissa Tor kommer ut. Erling Jakobsen en långt sentig ut mot Andreas Lavall som vi hade någon i banan till bara han ser bara en för han vet ju någon nej det är Tighter är Johansson som fetter någon arm och tar ut en frispark till tight. Så jag bara ramma kroppen honom. Det är inte möjligt att få honom där men fortsätter sina ränning och banta Akrovia att Tighter Johansson. Frispark till Skala, Jonnart Fredriksberg. Lite ran framåt och Brian är här i alla någon med Erling Jakobsen är högst här och tar vi bra en bra Tam Jakobsen. Nej, han får koppla mer frispark till resten till Skala. Det är ju sånt det inte bara det Jakobsen till Peter Tam Jakobsen. Finns vunnit Skala en öliga farliga frisparkstue bant utanför i brösta matchen ute lite som ute till högre för målen. Och här är åter en 4 nej trutchmans om man skulle ta det till Ola Mikkelsen skorar det första målet just nu. Här är Jakob Johansen och så är det Eisne Oliver Christiansen. Muren Stedlauer. För att ta det frisparket. Så han är alltså stadväck 2-1 sammanlagt till Witchink. 1-1 här i just nu ner där. Tror du standa klar Oliver Christiansen renner fra Ola Mikkelsen kajer han skjuter han får muren han får natter smäcker till men häs vinner alltså Vatnamar och utav vattnen och står fröjet för Witchika fjärparnar att sålde offra sig här på 2-4 komma för det inkasserar till Skala
Det är nog folk mött upp på Sarpsborg jag stod som lige. Och utan det var Marcus Skala men nice nej kände där så ordla. Kände där så från neuron. Kör som att kände där skrivne. Så ser det inte. Jag så tog det. Lite automotor. Bara han sen vi hade någon framme till Andreas Lava men han fick inte från och Jonas för ett med lång gabba framme till Bria kapten. Brian vi hade någonting här vi på i varandra så har vet inte Erling kapten som flickar framåt men han vill ju visst sparkar ut i att han prickar han fram om man ska man. Frispark till Witchink. Och åker här nu spelat och i 4:30 minuter av 4 halvlek och stodan 1-1. Och det är så att Ola Mikkelsen lägger skala åtta efter 22 minuter och efter 22 minuter det så bara 5 minuter senare så fick Sölve Vatnamar jauna för det Witchink. Och annars är det skala men som har haft tar färdigare chanser. Det är faktiskt det enda chansen som Witchinger har haft tar här att skåra på. Så tar har varit effektivare och det har det ju även varit vi är kanske mer än andra år tar varit effektivare och då att driva kampanjer men här är öliga jämnt och här kan allt hända i hästen resten av följe. Det är inte så att Witchinger har Storvius störst kontroll och nu får han bollen till. Det var lyckligt som man klarar ju sändningen härifrån. Barry Hansen att få lent bankt han silverfett nästan framför Jon Krosla Paulsen och han pekar tummen ner mot Barry Eisen nu och säger tack för er att det var en god sändning men skalla män är akkurat nog till att få hötte han bollen och Elvantalai Gert Hansen fram till Andreas Lava för han väntar sig här i att göra han har själva visser utanför ut till höger. Så man går räddningar framme så tar fälten egna händer för shoulder och tar fältet är någon man vinner mattor men här kommer skala med i mitten till Swim Peter Paulsen kan han ju motor han heter Jakob Johansen och fram till Peter Dam men här kommer skala med nej Witchinger i mitten Gesatori upp motor Heini Hansen men han får ut av mitten till inkastel skala Jonas Frisberg tar shot två bollar i mitten spelar kort och är Petter Jakobsen lägger han ner till och han får att missa bollen här så Simon Peter Paulsen lägger han ut i högra bord och här driver backen förbi lätter han så gärna för det vettla för en Kalaman som knallar till otroligt att vi inte kan komma med ner. Oj jag vet inte vad han tänkte på att Temjan brinken här så han la i Angermansland få foton av alla bollen och ut av kommunen. Han lente bant för fötterna och Oliver Christiansen som knallar till men otroligt helt och fick Witchinger så bläka sig för det och vart för det här. Hotna till skala men lite väl för det. Get 30 minuter boxar och tar fältet där han kör kom men han vill tackla över ut han fluktar bollen fram skala men vinner han. Högra backar kommer vinst så ju och han fintar sig så igen i junglen här. Han vill stäcka över. Andreas Lava fram till Silva så kontroll och lober gott men nej han vill stäcka över. Han vill stäcka av skala med vi står inne där ska alla som vill mot alla upp ut i högsta ett trimpla sig förbi. Ola Mikkelsen vi är ut mot vänster till Jonas Fredriksberg. Jonas han är han vill attacka Ola Mikkelsen Ola Mikkelsen han lyfter framåt men här är Anton skala med vi. Här var Anton skala med vi tar kör han så gärna ut vad jag kan ut motor Erlinge fram till Paula så spelar här så innan mellan alla det Paula lite ut mot kunna vattna mer helt ut i vinst så jag spelar 1-2 vi Sölva och för sen bollen åter men här är han tacklar och frispark kallt je nej inkast med dömt Tidje stod till hans Paula lite in i fältet halt vi attar stånk men här är Anton Andreas Lava att han står vid brosta här matchen och vär så klar till han här
ner bollen. Så han får ut av Ötlund till målspark till Skala. Målspark till Skala. Och här har vi spelat i 38 minuter av Örnhållage och stod han en 1-1 och sammanlagt 2-1 till Witching. Witching kan då spela sådana mittlån. Skala Stadvik här framme och Brandlet och första out här. Får reisen inte vinna bollen från Erling Jakobsen som ställer fjärde. Jakob Jakobsen driver in i ballen. Han är helt i vritt på det. Pura flyr alla med katten. Evil är dem. Oj. Ända en go run så ska man om. Där har vi som nog farligare. Det har väl spelat av Jakob Johansen. Han sa att Ola Mikkelsen blev pura frujör i här i vinstersuje. Han har alla tog uveren i alla bollar till rätt och sägs det gjort han, men han har ganska det skulle ett otroligt gott loppande skott för att få han Iver Gesatori som gjorde rätt och jag komma brölande ut mot honom. Han smäckade till och han träff två-tre Iver och han har botten i spelarna lite efter det isen. Ja, det var shit så ska man pressa Witchingarna högt upp här. Det är inte så helt förtrolig vi. Missa bollen upp till helt några värna isen. Nu ränner så långt och sänder fram att man ska han vinna. Högra bakgrund, han rundar på en långt fram att men till ett näst inte. Ari Olsen, jag har alltid han spelat en rätteliga goda kamp in till Luere. Ja, så vet jag han sen jag hade väl Jakob Johansen här för men tas vidare så kör Ari Olsen har spelat en rättliga goda kamp här och nu fick han alltså isen för för att han spelade samman sen slapp långt här ute i högra vägen i Skala. Which kan ha trubbel vi kommer igång om. Jag Skala men är i aggressiv sin presse. Vunnit sig frispark nu. Det var åter ner. Go Jakob Johansen. Dribblaren i högra sida som smäller sig förbi en man där och blev sen hektaur. Skala man få bollen in mot mine ut till tight Johansen lite fram efter som är tamtor. Oliver Christiansen in mot mine. Åter han för Fatrin om Arselven. Nej, det vill jag inte men så släpper kör då är det. Så Peter Paulsen vart han satt ner i rundduell vi Solve här så han Peter Jakobsen för bo en man här lite fram till Brian lägger ner till Ola Mikkelsen men här så han Jörgen Johansson som Metlon att det Gesatori lite fram efter och här och i höger så är Jon Crossladen att pressa bollen här men tighter är Johansson som Metlon till Sim Peter till Jonart så färda i motor Ari Olsen Jakob Jakobsen att till Titus för spelat här att vi värne ut till Jonart Johan Jakobsen och så missar han bollen ner till Hegen ja så där Erling kommer från Jasper och hans Jörgen ut till hans Paula till Hegen att de mot värne är nog så de var så stilla här framme hos Kingarna alltid. Och tog inte så några möjligheter att få elvera bollen långt fram och tog blev det nog så sent och en lättare så ska man att komma på plats. Heter Johansson vi hade någon ut till Ari Olsen. Ari driver in på banan lite fram sen ut man högt se att hade jag vet inte kommer mellan och här kvar där han kommer vattna mer kommer in mot mine för kall. Hever han ut till hans Jörgen så en grov tackling här med Tamine. En grov tackling och gott kort till Simon Peter Paulsen för en sena tackling av Sölva Vattnamar. Sölva lite grann på man och Atlas är mitt för Amine men det får dig Simon Peter Paulsen honom för det. Och tog i frispark till ett bant framför Mikrinjon och center ut i venstre side. Så han är skumpat där sen in i vägen men frispark till Taskans Paul Samuelsen har spanat han lite annat och mer alla man så här kommer vi och sajta isne att det är lite in om vägarna till Andreas Lav Olsen men jag hade han för att ställa center Aron och typ blev Brukslav och sajt. En fullt elvering från hans Paula. Och offside till frispark till Skala.
3 og 4 minutter farnor av fyrhållage. Da blir det sjått at det brukst av fyrhållage, jeg vet ikke hva vi har lagt at rett, men så sent for ta i skægen til Hans Jørgen Djurus helt og noen nyrgen av løte. Så, men ikke helt noe at rett, det er ikke kanskje maksimum 2 minutter. Gasse til Wittington, da var det blekket at til Gesa, ut til Gunnar. Kom til utfordre kanskje sin mer ut i båren om så Wittington, det har det ikke gjort. Nekka særlig det. Jonar Fredriksberg og Ari Olsen i banen våren og har valgt å være fyrir. Men hesperna kommer Wittington med mina, men her har skala med Eisen vært fyrir. Fram til Jack Johansen, til han så han Ol Christiansen, så da Petter Dam, jeg kunne litt rennen noen veiene, men her er Erling Akkusen fyrir. Det er bra på Målemine, Hans Jørgen vi høtt noen, utomotor Andreas Lava, Virgin Power. Om man slipper på Janar Fredriksberg, kastar seg nyer, for Petter innom, så er det der bergas øyla for botten her, til frispark til Witching. Jeg hadde alltid rett at Andreas flickar en lukka for boi Janar Fredriksberg, og han tvætter seg nyer helt av botten og tog frispark til Witching. Sølve Vatnamar skal til at teka det frisparket. Og Atle Skalmen er nesten en plass der. Atle at spekka det heller! Ja! Ja, en god rund fra Hegne Hansen. Han fikk bare skilt opp alt noe nere, men her Atle er Sølve annars har sendt en sending fram Atle stod her ivrig og vinstre veri så i skala, og så Atle han at sendte han ivrig i høyre og få en at renna etter til balten. Det er etnast akkurat ikke, men balten ble ikke klirret av ordlått, og han enda i forføttene av Hegne Hansen som knallet til, men han får visst nok et godt petti ved siden her, og pom. Men hvor ikke kan du renna så? Det her var ikke vært som næstjør. Anna en måler som der finnes og kanskje en underståa. Det har annars vært skalamenn som har livet vel bedre for her. Petter Mjakasen 1-2 her, vi Jack Hansen, så da Emil Mikasen venstre vi, og faktisk ut i venstre men han var dekket av her, så velter han akkurat i høyre side. Og Ari Olsen, litt innoverende, Atlant Petter Mjakasen, og han burde nesten blekker seg nye her, men Olof sier han ikke straffe her, hvis han gjør det. Nu karar Witchinger han ut. Her er onkel som finner en snutt. Onkel finner en snutt. Det er ikke Gunnar Vatnar Hesfer. Jeg har alltid hatt Erling Jakobsen. Han måtte jeg sparke han ut, og så leier han ikke nye. Her var en sending annars fra Ari Olsen, helt til brottsteier hoppene. Og man sa at Petter Dam Jakobsen var låpen opp og fikk tampbolten i brinkene. Og ut til at han tømmer han, så kommer en skump fra en Witchinger-leggere. Men kanskje er det til at Petter er så stersker at han ikke avverker selv nok av skumpen, men altså får han i græset i hesferien her, så råkner jeg nesten vi at Lars sier det brukt for brottspark. Men så er det svært ikke. Boltron er setter i gang da traktor. Eller ja, det slipper han så ikke. Det var kort inn til Gesatori, og han skulle til å teka malspark, men det slipper han ikke til at Lars har brukt for at det holder her i Gøte. Og stuan er altså 1-1. Det er Ola Mikkelsen som skår i 22 minutter, og så vet jeg Sølve Vatnamar som javner i 22 minutter. Og Mario Mal er så ikke kommet enn i hesten døsten, men jeg råkner vi at hvis vi ber linje halde av fram i samme støyde, så vi er nok ikke lunch, så færre der at få Mario Mal her etter alene. Vi har sånn så færre at stekka frasøgn fyrbils her ur Sarpegjerri, og vente atter ta i andre halvleger her om å bygge. Takk for først, og høyrast.
Ja. Så för jag vill ha klart till att börja annan halvlek här i Sarpsborg. Med Watching och Skala. Stod han 1-1 att han hade första 45 minuterna. Det mest så av Watchinger sammanlagt 8-2-1 tar vunnit ju den första testen. Vi hästes nog väl annars Skala som lägger 28 och det har varit mer agrete. Det mer agretna av Leon och Bavon. I förra läget tar Ola Mikkelsen så skorar att 22 minuter så han har haft. Och är stora målläggar och Aron heter Eisne fram helt stora. Men det var alltså Watchinger som jamnar i 5 minuter att han vi maler från Sölva Vattnamar. Och efter att han har Skala Lie fram vi och runt att finna mål och vi rättliga agrotnor och ha pressa Watchinger har just öliga några fejler. Men Mario mål är alltså inte kommit och nu andra hållet akkurat börjar och sätter igång. Annars men där Watchinger har redan sänt bollen framåt och Skala börjar för botten upp mot mine mot Ola Mikkelsen så lite när man ser och spelar karriär. Andreas Lavåsen ut på bar han ser bara lite in i fältet och så tvättar han sig för att ha bollen och utav att någon tar Jäder Eisne. Och här är det inkast till Luchink. Här var det Jakob Jakobsen så tvättar ner för att få hötta bollen Aron Jon Krossla kunde vi att stång kunde bena bollen och mål någon. Bollen för ut till inkast helt vi hotna flatje här ute i vänster allopsöje. Luchink som är där. Och till Gunnar Vattnamar som sätter attacka heter inkastet ute i vänster söje. Och ta plaga lagt det ut så då är det så där kvar skjuter det att blockera och så släpper kollen nej där släpper igen så vill det hamra till och att det var tjänar smäcka till det så är det så Vattnamar och han fer ändå 30 meter och pom här var en näker chanser till Watchinger. Här var en näker chanser till Watchinger. Jag har alltid det var nummer 11 som heter första runt när han Paul Samuelsen och så är det Jon Krossla och så är det Hegen Hansen så ända där vi att Sölva Vattnamar smäcker till. Så är det Skala men och jag hörs ju Peter Dam Jakobsen släpper till backlinna. Nej, jag vill få Sölva Vattnamar lägga ner till Arios så smäcker han väl för det och stuta och Pet nej kvar Brian Jakobsen väder sjående. Han helt Gert Hansen väl frasser och stod där men träffade han inte ordentligt med någon utom till målspark till Watchinger. Ja. Där bränner av bena vägen. Watchinger fram här till vänster för mig och så är Skala men till höger för mig. Målspark från Gesatori till upp mot mine. Här är det Hegen Hansen för hötte jag botten först i alla men Skala men vinner. Och Jonas Felsberg. Och han ser bättre Elmengar från honom fyr och han träffar inte en villäggare och fyr ut av vattnen till Inkatel Watching. Var Hansen över till Gunnar Haltje. Nej, Gert Hansen så han det. Till Erling utomot driver utomot Gunnar med väl sända han över mot Salabor. Här är Flarmans, Hegen Hansen Hector, leder han färra över till Andreas Lava, Temran, hur folk vill se ut i början, det är bara Hansen bara smäcker att flatta vid men han kommer att skala man utom till Hotnarsbart till Watching. Och träffar han kanske taget över? Nej, tar hans Paul Samuelsen och uttaget här. Och det är bara Gesatori som efter Watching-kallene. Allt framme och omkring Prostajon till Skalamonon. Han spelar just klaran. Malmö över skomparacenter, Damarcenter och Hickretto. Han spelar smäckar över det. Och för det som vinner hade varit ner till Andreas Lavåsen. Kommer från tätta på stången i handar stånk och över mot mini och smäckar till. Men här är fram vid Malmö och till Malspark. Här är ju också.
Det är faktiskt tack vare att jag ser att det är onkar. Spelar bara. Vi ska alla ner till onkar utsättningar fram där. Jag såg till här av banan och hålla inte någon. Och Pauli runt detta framåt till igen. Men sätter en arm förut. Nej, det gör inte. Inkast till skala men. Jag tycker framåt till Peter vill. Och så tror jag han Pauli vi hela någon. Och han är så gärna vill ute. Han är så gärna vill ute. Det är alltså stadigvæk 1-1 och vi har spelat nu i en 6 minuter av Örnhållage här Sarpegeri stod han uppbrott 1-1 och 2-1 sammanlagt till Vucink. Så råpat där. I måste vinningar upp, det är några grejer. Och 14 gentet av Vucink som skulle ge till affära stångstänne och här var så sett lota sig där och i det. Det har ju så gott över Rob ut där. Oj, så ver ja. Vad han Jakob Johansen stäcker helt och härliga av Gunnar Vattnamar här mitt av mine kanske centrum i rum. Vad ska vinna? Och Jakob Jakobsen gör sig klar till att ta det för sparke. Det har stått ut mot Arjo Olsen. Arjo faktiskt ut i våren. De drev in i banan, släpper på vita första. Lite så igen i fältet. Kvar här. Här är en Vucink Hextor, men ska man ha den in i bröststeinen. Oliver Christian lägger den av till Ola och Mikkelsen. Driver ut från och så igen för Jonas Fredberg. Bollen han lite så igen i fältet. Halt mot Atlas Stonk för bollen här. Tar vi stöt av Vucink ut av till Hotnotspart till Skalamen och tar vi i högre suje. Och först ska ta där tar vi Jakob Johansen. Och hetta hatna parti tag och glugga Arne Gustenta över till live efter där teacher lagt efter banan nästan ut av vätteln om hinner vänna att vara nästan ett miss etna hatna bak runt och nu sätter det så center så över till live efter just well. Och här i streamingen Carger vi är det. Alltid kom till går visst det skulle det Örstimladingen center, men så jag ser man är det 2 mil och samtidigt så i vill lappa center. Det man höra. Här vinner vi en boll fram till Jon Krossla och boll ser ut i banan och Gajera lägger ut. Han spelar samman sen, han ränner fintar på Bojan där, Arjo Olsen, men det släpper han inte. Han var stack över och ut till bollen för ut till inkast till Vucink. Kan han till Erling listan för vi är här men här kommer skala med mellan Jakob Johansen så gör bollen färdig över till han spelar sig öla väl ur nästan kvar situation när Unchi Arjo Olsen och högra backe har spelat en fraligan kamp inte vi är Ola Mikkelsen lite boll fram till Jonas Fredberg eller för det som är helt framme heter Oliver Christian alltid bollen vill ute och ja, fruktansvärt för offside. Faktiskt. Det är faktiskt fruktansvärt för offside. Det är ju skott igång. Erling till Gunnar. Gunnar lite han lägger bara fram till Atlant till Jon Krossla, men här är Jakob Jakobsen för det och lite han skärmar in till Malvern och skala man Anders Kanko. Heter är Johansson. Så spelar det fallet spelar. Vad ska man komma till där? Men Jakob Jakobsen han var helt gör. Han var helt gör. Jon Krossla hört någon gång vi Jonas Fredberg så tror jag att man Jon Krossla för bollen Lorena Lechan för men ska man komma till men vad ska han långt vunnen bollen för att han efter vunnen så inkast och Mia ska hålla Andreas Lavolsen lägger till bollen Lechan bara Hansen släpper det. Bara Hansen stått till Andreas Lava. Drev för på här och Rennef så gärna ska han komma mittlån och Rennef får fram efter missan. Arjo Olsen vi Atromsje saxat backar han upp mot mine. Andreas Lava Olsen för lägger sig ner där och så där ska han få fätter innan hans Jörkon stackar Jakob Johansen och han släpper för långt guldkort.
beint av midlinjene, og sen ut i högre suje. Och det ska Jakob Jakobsen tenker seg av, frisparket. Hever Arjo Olsen utfyrer seg her i høyre suje. Men han vil litt han ut mot Atastonk. Og for bolten her til Wutchinger, det over Hotnarsbakk nå. Det er det eisne til skala ut i venstre suje. Ola Mikkelsen vil sette ut av skjøtta til Hotnarsbakket. Nokon skala men fram fram vi. Ola har tekta stått. Och så är det lite för 18 för målet. Jakob Johansen för sändningen för Ola och smäcka till första förnar och väl 18 för målet ut till målspark till Wutchingarna. Det har varit stått ut och motor. Sölva Vattnamar ut i högre, långa sändning framåt. Skalaman är första bollen om Titor Johansen, men han klarar sig att finna en skalaman av mine vid sina skallar. Han får ut av Vättelån till inkast till Wutching. Bara Hansen. Han ska täcka det. Han lytter framåt till Andreas. Studdar att de till Salvatna med framlöd backlinje. Lägger han ut från Atlant till Jon Krossla, men skalaman kommer mittlom. Så vill Andreas Lava som tacklar sig fram till bollen. Lytter han vidare. Jon Krossla saxan sig från inte. Han spelar Samuelsen. Flatt över till Hegen Hansen. Ut till Hans Jörkon. Astrid till Erling Amine. Vi är ute i vänster så till Gunnar Vattnamar. Skalamännen kommer att shot upp på pressa här, men ja, där får det för att vi kan släppa ordentligt utgången efter. Så den spelar sig runt för att kan Gunnar till Salva till Erling. Så här från efter upp på isen. Och så ska Erling föra bollen fram. Skalamännen kommer mittlån. Och så är det skulle Wutchingarna får fram till Hegen Hansen. Hegen kan göra han. Då ränner prickan långt till Andreas Lava, men Jakob Jakobsen och Lisa där. Men själva Vattnamar vinner bollen från någon by fram kort. Hela bollen in, men så kommer Skalamännen i mitten. Jonna Fredsberg ut till Olv. Och så där var en kicksa från Ola Mikkelsen. Kanske vi ska vänster så han finns Jakob Johansen visser ut i höger suje, men så är det inte. Och jag har nog spelat i 13 minutter av Ørnholdet stod han en 1-1, det som har vært i Hollandsen, og så har man lagt 2-1 til Wutching. Og så slipper Gunnar Vattnar, leiser mot backlinje, og i venstre suje, men her tveitar der sjenyer. Her tveitte Jakob Jakobsen sjenyer og blokkerer, og bolten fikk så udom til Hotnarsbakk til Wutching ute i venstre suje. Og det boltskjøttund her en som er for Hans Paul Samuelsen. Innan skruva vi högra beinet har varit stått mot närmast säsong och åter ut om till Hotnarsbakk. Vi så med suje. Vi är med i en part av läkaren inne i skala fälten nu, skala bröstlinjen. Så vill det inte åter mot närmast säsong och här är Hegen Hansen om att få hött i arm, men han har skumpa en skalaman för att släppa fram med bollen och tog frispark till Skalamännen. Det var Brian Jakobsen alltid som var kommit naturligt. Jag väljer vi här. Målspark till Skala. Till Skala som har varit Atlant fyrrehållag ta farligare lie, haft flere goda målläggar och det är inte eisne uppe på det 8. Och hej så igen omkring chansen att svärt. Hold chans ganska. Men så kom Wutchinger och vi såg någon första reella stora mållägga och fick jauna. Så det var Vattnamar efter en långa sändning utifrån vänstra bordet så kan man behandla målstång och lägga bollen och i tomma målet. Stod 1-1. Frispark till Wutchinger, Erling Jakobsen lite mot höger sida. Offside, det är där. Andreas Lava kom ur offside-position och tog frispark till Skalamännen.
så igjen målet kom til Wutching ut i annet målet så har vi vært mer jant og atter oi, grovt fruspark til Skalamen og til en farligere stue, godkort var helt i loftet til Erling Jakobsen ansvaret mot Lamalskjøtten ut til første dysten nu han så finnes godkort og Juve Skala et fruspark ur en farligere stue en 6-6 meter fra Brosteier hotten någon här ute i Hakru Alosøy av Skalaman Ari Olsen stender Boston ta samma ger Jakob Johansen Jakob så blir det en innerskruva vid vänstra beinet vid det Ari så är det utaskruvan vid högra beinet Ari löper Jakob lägger fatten för nog så smart att släppa här men själva Vatnamar kom förre och fick foten av botten för ut till hotna spark till Skala nej det var det inte det var inkast faktiskt helt ut vi flatche så han runner Jakob och släpper ut Borger själva Vatnar som för fram till Andreas Lava för framåt och spelar bollen fram vi Jakob Jakobsen och inte frispark det var det otroligt han spelade bollen från Jakob Jakobsen han var otroligt helt rik att få vi minns alla goda kort för det till att Andreas Lava det var klart vad som han alltid heter var att spela bollen lagt för bojan och så bara renna det som han klarar så gott nu har Skalamen med sig upp till någon han spelar samma och tar på match det går ut i till Jan Krossland som smäcker det flat men han vill blockera ut han ska skjuta han vill blockera av Jan Fredriksberg slapp inte ordentligt att hamra till som man sa att han atläser trippa i ordentligt klar till att lägga kanonen av men här var farligt miss Skalamen mötte bollen Einar i halve det var nog så helt Johan i Eisne som jag snackade om stående Bent och Aron att enemy-värden inte fick och i minst alla i avståndsflösarna för att fettla Andreas Lava Olsen det handlar inte att färra fräsande för att bo här ute i vinster allopsöget av Witchingon Ari Olsen fram till Petter Jakobsen för Kotl Hegen Hansen det blir fältor frispark så Peter Paulsen lät han släppa vidare och fällt igen frispark till Witching och vi har spelat i och att chamma minuter av Örnhavet och stod han obrott 1-1 Erling Jakobsen i frisparken nu solen kom fram till låter som var i förra läget till Pura stilt nu så det var inte kan om man får han in och vägen ner vi hela någon få ska man lite annat som tror fält någon så är lite annan automator Jakob Johansen här ute i högersjö han heter Ferra han är Ferra att Ivla Bajsnia och Ari Olsen och så kommer Ari Olsen helt back när han Ferra ganska Ferra långkort drevor helt väl för det men akkurat upp i bröten av Brian Jakobsen jag har alltid Ola Mikkelsen Eisne var här men han var akkurat upp i här gott runde fram här av Ari Olsen ska man ha en bollen lite annars igen för från vänstra bordet men här Eigi så kommer ut och det gör nice och vi har sån så sent går Ivor till Livor i Ronavik just väl och så det är mitt amine att Hans Jörgen för han Ivor mot högersidan och Skalamen är färdig att spela här. Jan Krossland la Balur. Vill det släppas från mitten här. Skalamen får en lagt automator Olve Christiansen. Men vi kan komma mitten. Skalamen är ränna vinnarna mine men får inte ordentligt. Temar Aldon och så kommer Witchingar i mitten. Gunnar Vatnamar halvtid och Kipran lagt fram efter. Utav mitten till inkast till Skala. Så det är stort. Så han in till GS. Nej, Anders Kanko. Jakob Jakobsen. Över till Tait Johansson. Jan Fredriksberg lyfter han fram efter Atlantic Bria Jakobsen lägger han väl av fram till Bria Lator och ska han från lägger sportskon han prickar men ganska stor bjägare för stjärna och så där han kör kan alltid som kör med mellan och bara när han
Han har gått spela Brian Jakobsen här, lejan är för Mindalia och då står hon truste. För sig botten attor och hever en frillebra men vi är nog så truster av väglagarna och nöjest Afrika. Kesatori tog kom väl ut om mannen och Bjärkar för Mindalia. Attor en stor chans till Skalamen. Har renna nästan för det. Hein Hansa vi hade någon fram till Andreas Lava attor omkö men här är Anton. Och jag med igenom Skalamen en annan för Jonas Fredberg lite lagt en för det. Tar på hade jag botten först och här var en bara stannon. Få han attor omkö och lagt den för det men här Tvätte Kesatori genier av botten och höllde honom. Här är öjliga agrötna Skalamennor och mangla öjliga lite i att få en malaträtt. Och kommer till här så ska Vutting gå fram till att få en mera minst ett malaträtt. Det är ju utomannamal som tälja. Vi ska ha botten här ut i högra så ställa flatten för det. Här för Andreas Lava om affär och kort för resten men han vill ha hotna vars kulturstående till att ta inte. Och en är mål kommer ju in dess någon hinner i halvfinalen som är Ronavik. Här är stod han avbrott 0-0 och det är mest så att det är en större sannolikhet för att AK i Husbälche och i Lökman steppar finalerna. Men det går tjäna en och gå vidare bara att det är 0-0 och om det här fortsätter så vet jag det. Peter Dam jag kan sända gå botten för det och för strand och botten nej hade det vet ju nej ta hur vill det Brian Jakobsen. Det vill Brian Jakobsen och tog det målspark till Wutchingar Skalamen är nästor tar färdigt ett stycken någon och vi skulle inte till Isne så fyllt så låt. Har man kommit så långt och är så tätt på. Akkurat av samma affär all in. Pura vant. Kesatori, vi målspark någon lite framåt. Andreas Lavo som vi hade någon inom motor Sölva vattnar men Skalamen vinner tar ju akkurat när i lötne så då där vi hela är helt fram i hoppning jag hade chans för Petrias ner. Nej, det gör inte och här är det visst nog inkast helt vi hoppar platje. Var Hansen han ska bara Wutchingar lite under tätta räser. Lite framåt bara han som vi hade någon att det här detta var är Skalamen som mittlås och bara attor han lankar sen fram till Jon Krossla i rundduell vi en Skalamen men tar på skalla bollen attor till Anders Gango Jakob Jakobsen för bollen attor från Gango sitter så igen för mot Brostheim nej moder mi strikne fram till Brian Jakobsen lägger ner och så ska han bollen in attor från Olav men han vill Oragor ut i att ska skjuta Hein Hansen lite framåt mot vinst 3 till han spelar Samuelsen Stäcker sin dra, rönnar vinner så att frispark där för han inte. Sen är det Jakob Hansen för en kort frispark till Skala. Frispark till Skala. Och nu blir det så just en utskjutning. En utskjutning blir gjort. Det är nummer 2 som ska ut. Det är Andreas Lav Olsen. Och in kommer Magnus Janskor. Nummer 14. Här är kött outsättna om här om Weijer. Skala men att inte inkast nej frispark och shot fram till Ari Olsen. Jon Krossla Paulsen är lyst av 2-9 offrar sig för att få fatter i snärbotten och stäcka skala av någon. Och han får bollen åter till Sölva smäckar till framåt men tar för han ut av vätteln och inkast till Skala. Inkast ut till Skala Peter Dam Jakobsen. Till Ari Olsen, Ari just klar till inlägg, flatthetsvinnar. Så träffar Hein Hansen inte bollen, men bara Hansen hinner med för fatter honom fram till Magnus Janskor och han drar in halten spel vi har kommit fram efter. Skala man komma mittlån, Teitor är Olsen fram till Sum Peter Paulsen och så där om jag skala men missar bollen ner. Teitor är Olsen där till Werton och får fram och fick akkurat tackla Aaron Hein Hansen kom mittlån och bryta sig Elvins ner. Inkast är sjuande till Wutching. Gunnar Vattnamar. Att till Kesatori. Ute mot Gunnar. Att det bor någon lite transition framåt här är Branson och han Ari Olsen. Ari sätter sig in i förra och tröttliggör viskar han.
För framåt i höger så prickar fram till Pettam Jackson. Vi är ute bort till Jakob Johansen. Jakob mot backlinjen över Kvann mot Sekunda vattnar mer. Vi tacklar över för en kvartal men spelar kvar den och bollen för sig ut av vattnet och det blir Hotnarspark. Hotnarspark till skala ut i höger så. Det var visst nog optimalt han fick på 3 svarstone. Nog det var inte helt nog vad folk som var kom fram vid och skala mannen. Och var under storm trust bäge från en Curry och en uppbacknings varje spelare så att det var nog maximalt han fick på 3 tror jag. Att de partier tänker för det skala mannen närmast nej han tar slag och sekund. Kvar väl där Brian Jakobsen. Slapp sig läser med Curry och smäcka i högt men träffar han inte innanför stångarna. Gesa tek gör shot out fram till Bar Hansen för en kort. Inkast Lovchink. Inkast Lovchink. Slapp inte långt och repant. Långt fram efter som att läge. Så gärna lite fram. Allt fram efter ska man få hött Johan ut av vattnet efter inkast. Vunnen sin egen meter att rätt där ut i höger sida. Jon Krossla ut av bunchen där. Vi har spelat till Magnus Jansgård. Sträcker mot backlinjen. Nej, vi har bollen lite fram framåt till Jon Krossla men ska man komma makro i mitten och fick fota bollen i kassan. Här bränt jag gott spel av Jon Krossla så att Magnus Jansgård var färdig inom vägarna hinna ut i höger sida och så gärna Jon på plats med Magnus fintar inte händelseligt till backlinjen och prickar han bant och för ut. Jag sände ut fra och det var om reppi att han fick han bant och fluktar hon till Jon Krossla. Inkast till Lovchink. Lite väl inför det. Ska man få hött Johan. Så där Paul vi hela någon inför teater. Så går det vänta så lätt det till själva vattnar som fluktar han men lycka för lagt att det och bollen för himmel högt upp om men gott och shotspel här kombinationsspel in i fältet någon från Witchingon. Men där så vi att det var målspark till skala. Lite av monomine. Pettam Jakobsen tycker han väl ut i högra så han och Jakob Jakobsen Johansson vi ser ut i barnen ner. Han får han nästan men är tvärma så någon lägger till Pettam Jakobsen smäcker nakten fältet så kvar det här Ola Mikkelsen för fetter och någon röner att sparkan attromske in i fältet attor här från Brian Jakobsen står och bojar men han träffar inte för ut av vattnet till målspark till Witchink. Och här så 28 minuter färre av Örnhållage. Och han är efter en utskiftning. Det är Filip Georgievich som ska in. Och han ska in för Jon Krossla Poulsen. Skalar utskjørs några utskiftningen. Filip Georgievich! Malspark från Witchingon här för det. Jag vill titta nu ut mot höger sida. Hegen Hansen vi hade någon framöver men han ut av vattnet han vill snart titta och igen ska man nästan ha ut så till inkast till Witchingar. Bar Hansen. Filip runt i på rätt ner men slapp i kört över Hektar här, Brian Jackson smarta från till Ola Mikkelsen vänstra, tre mittenfärger och Witchingar här men så vill jag stäcka upp bara han som vi hela någon inte sälja smart time så han så jag ser träffar han släcke att det hela natrom stötta för den chans showen så är bollen fram efter motor Witchingar bröstar han och så har jag att det är Liot och Ronavik och det ända i 0-0 och det märkte så att KU i Lockman stepa finalen 2016. Här ända i mållöst i Ronavik. Och det märkte så att här Klaxingar vunnit 4-1 sammanlagt. Och så är det spurningrund, den brännande spurningrund. Varför är fylltja KU i finalerna? Vi är det Witchingar, eller vi är det skala. Det är pura hopplöst att skilja linje i lötene. Skala men är öjlig avgrötner, röna press och har haft tar allra flesta helt stora mållägarna och inte kan ha vi helt aja söder helt men jag alltid jag ska alla med aja monon i stora mållägar. Men måltalen ställde alltså 8-8 och i förra det någon ta ända det 1-0 till Witching så tar det framman för det
Sammanlagt, Witchingarnar, 2-1. Oliver Christiansen. Mestran ut av Vattlund. Witchingarnar eia. Witchingarnar eia. Inkast. Og Mia Skalholmna, Bar Hansen. 31 minutter farner her. Vi sarper Jerry, stod han en 1-1. Vi i malene kommer 4 halvleie. 1 fra Olav Mikkelsen, 22 minutter. Og 1 fra Sølva Vatnhammer, 22 minutter. Og så regner Skallarmen å få en sending frem etter. Her en Witchinga hånd av, bolten for ut av Vattlund. Her var dømt innkast. Han ikke se, dommeren ikke se at han kommer hånd med en Witchinga-leggere. Og her var tidlig shot, og Skallarmen at vi øyler fer frem etter. Og nok var fer for förlagarna tror att vi har för någon för ut av ett något inkast. Bar Hansen lite fram efter. Så blir det Hegen Hansen som för upp på duellen här vi Petter Nam Jakobsen. Petter vinner duellerna ut av ett något till inkast och Witchink. Bar här kommer Witchink i mitten. Oj ett klockar en frispark och minsta det gult kort till så Vatnhammer halt inte att han sa att Jakob Johansen var bänt att han för igen lite bein upp och träff han bänt i flatbröstet så han missade onten här gult kort till så Vatnhammer till mata vi minsta det blev om det var vilje lag og frisparket til. Det skal tagas nu på lite. Og Mia Witchingholmna skal ha ei frisparket. Det blir siden litt høgt innfyrir til handarstong. Gert Hansen for en kott. Vi skal bare lykke inn. Witchingan her av bolten. Fram til Philip Georgievich for taklaver. Fram mot Witchingan men Witchingan har sett seg fram til Magnus Jansgaard Magnus helt til venstre renner fra innom flere mann her men tar fra lagt at det var han som vi har lagt under trust. Men han fer om på mine Philip Georgievich gott vi hade ut mot venstre til hans Paula stod til Witching. Nei, hva er Philip som ger en rosa screening för in i kroppen av Ari Olsen och vinner sig ett frispark här bänt. Vinner sig ett frispark en kvart en 8-9 meter härifrån från Martin ut i vinst ju alla så igen så Witching. Lars men där han visar att det var lagt höja träd och måste att dra alla. Han spelar samman sen vi får upp personen. Han lyfter han väl för det. Måste alltså stank och det Gert Hansen som var på bollen bälte mot målen fick foton av bollen ner men han fick han i körde mot målen så lyckas Ari Olsen så ska alla in i fältet ner helt om ett visst det han kanske finna skump här. Tackar dem. Han går. Han lyfter han över till Jakob Jakobsen. Jakob vill trustra Philip Georgievich lagt fram med motor Witchinga Bergne Erling Jakobsen vi hade någon upp mot mine. Han spelar samman sen så till Hegen Hansen under truste för han vänster ut mot vänster men så gärna han. Kapower frispark. Frispark och så är det skala så ska skifta ut. Jag hade att det fritt för lampan som kommer in nu. Det är där snä och han kommer in för Oliver Christiansen. Fritt life lampan in för vi ända uafären in för Oliver Christiansen för vi ända KOI lägger han. Erling Jakobsen lite frispark lagt i motor höger så till Magnus Jansgaard. Hegen Hansen är snä gör i öppnen så han vet inte ut om min man här. Attlar så en sändning någon mer men han kommer en ska man ut av ett långt till inkastel. Witching. Och så tar han ståstesvinnar. Det var smäcker för det. Och jag ska mer om att få hand på bollen här inne i fältet och det är Hegen som om att släppa att skjuta men så vill han tackla över. Han vill tackla av
Jag har alltid haft det Jakob Jakobsen. Ska man få bollen fram mot minnet så vart det trustra sin rätt här. Få lite fram till Jonas Fredberg. Vi hade någon fram till Heltam Jakobsen la lite att från vägarna men Ola Mikkelsen kom mitt ner. Och Röner är få han ut på bordet men vad kan stjäla från honom, sparka han ut av vattnet. Tider Johansson till Jonas Astrom sker till Sum Peter att till Fritt Life. Oj, han tar farliga chanser här. Jakob Jakobsen dribblar Karan Astrom sätter foten och då står hon först för en alla bara. Ari Olsen en affär hänger slä fram vid flyer lägger han till Sum Peter. Vi är ute på bord Fritt Life för möjliga för framåt väl att ta kan Ola Mikkelsen vi men vi kan komma till Hegen Hansen ut i höger tre. Fyr för boy en man här. Tider Johansson hela bollen in. Driver in efter så han och spela. Magnus Jansson kommer om hjälpa och ränna springa framåt efter men ta Angel Witching vi och han får ut av till någon. Tjej och 30 minuter speltor av Örnlage. 8 av de vanliga minuterna efter. Och så plus läsa. Och då han en 8-8. Men ett mål kan vänta ötlnes ner. Och ta som skalamän till att det är Witchingar som är auto i lötne. Och bara ett mål till skalamän så kan allt vara vänta hötte. Skalamän pressa. Lechan eller Röna Lechan att från vägarna. Men Erling Jakobsen har vunnit några slott väl någon där. Utav att någon inkas. Arjosen fram till vad heter han? Jakob Johansen att till Ari Röna Lechan för men här är inkast till Skala. Inkast till Skala. Peter Dam Jakobsen är fram vid att här heter inkastet. Och han bläckar lagt. Och nu har man Eisen Skala. Fjärparnar tar är nokkur till Eisen. Så att det högre för mer. Peter Jansson, lite längre för det, tar vi ut ifrån och så ett anlägget ankelskott, Fritt Life skjuter men han träffar han slett inte. Får en nästan utanför 16 meter någon, tar han för ut om mållinjerna. Målspark till Witchingar. Inte nog tog efter. Här är gammal nu vi är som det är nu och lötne. Men det ska bara ett mål till att vänta till. Enas ett mål. Och det är shot av få där. Ska man ha ligger fram vid Atlantiston. Har haft där NASCAR chansen. Vi kan ränna lite om ska vinna nu men det var vars för det. Först i Atlöve utav att något inkast. Barer Hansen fram till Georgievich vi hade att finna Magnus Jansson här ute i höger sida men han får ut av ett långt inkast. Skalmen lägger där fram efter Atlant till Peter Dam Jakobsen för Bart så kan det också så att skala i inkastet. Nu är det så. Hegen Hansen vinner. Här så låt Elna Skalmen lite fram efter en annan för Ola Mikkelsen Atlant fram till Jakob Johansen. Men han får ut till inkast. Det ska Barer Hansen täcks det fram i hött jag en skalaman. I runt till Ari Olsen. Vi kommer in med att jobba till där. Nu är han färdig ut mot högra börjar fram till Jonas Fredberg. Atlar Rendel vid Gunnar Vattnamark. Gunnar kommer första bollen. Backar nu ut av vattnet till inkast. Inkast ska Ari Olsen ta kan ta shot till Petter Jakobsen släpper mot backlinjen höger han hans Jörgen mot sig dribblar men bollen har visst nog ut till inkast till Watching Petter Jakobsen är inte så nökter vid linjevägen i här stående. Han helt inte bollen över ute och så helt han lyckas skulle snacka vi linjevägen och sånt där. Witchinger inkast ta blägga fram efter Ari Olsen skala till mitten han spelar samman med bollen så där Georgievich fram till Bar Hansen som susar fram vi här så att han prickar någon till Georgievich och vägspelaren en eller fler vägspelaren för det Jakob Jakobsen han har spelat en rymmarkamp och nu är han pura sväckor att han inte fick frispark bort ur stövne han blev rentor av Filip Georgievich för viftande vid en över mot Lars Müller
men han får inte på truas ner. Hotnarspark är dömt. Och det är Wutchinger. Och det ska Hans Paulus Samuelsson ta sig av. Så är det 5 minuter efter av vanliga lägtøy. Och stod är en 1-1. Det har vært ikke langt at det stangstøt om Malman! Og kan gå for kjætri nå, men han fikk... Vergesspillere finner ikke akkurat svein boksa bolten eller... Jeg vet ikke hva det er for å få bolten etter. Ikke noe som var innøvet. Det var mer garvilt der som der rundt å få fætre bolten, og så sprakk han bare til feltet with beint i hendene og etter. Han fikk ikke fætre i noen, og... Bojar kropp utom fältet, men här finns ju Wutchinger så inte skåta, men det var pura skarpt och lagt och svinnar av. Målspark till Skala, lite upp mot mine. Här är det Hegen Hansen med tvär Skala men vinner, men det Skala men vinner bollen så det är fram till Jonas Frisberg, driver ut mot vänster sida. Petlam Jakobsen så är det kvart med Lagast Hansen alltid. På i fram kort, Hegen ligger isen stad veck. Jag håller till frispark till Gert Hansen. Så ska Hegen få hjälp här. Fick det kanske inte Kjell och Nier tar han var i duellen vid tvärskala med här. Man vann Boston. Skala man brukar ta in till det. För att utan få sig söndra vattnet. En 1-1. Få skalan men 1 mål att rätt. Så är 2-2 sammanlagt. Men 2-1 här att det någon till skalan men och 2 mål ut och bannat att tälja dubbelt så är det faktiskt tre som är i åtta. Men den löten är det Wutchinger som är av i finalerna. Det är 2 minuter efter av vanliga lägtøy plus det som domaren lagt att rätt. Det är kärla inte. Så vi tar det för ska det hållas fast om. Men jag ska men skulle jag köra av öllum alve. Frispark är löten till Wutching. Hegen han får spekla ut om linjerna nu. Så kanske är det lötan här som skala men skulle jag göra så dalt av Wutching kan en männe. Gesatori. Smäckar till framåt. Sen mot höger sida. Så det vattnar mer rönnar prikan vi gör med hans prikan får vi alla vägarna ut av ett till Målspark till Skala. Det tar Andras Ganko ser jag. Och lite lagt upp på mina. Petlam Jakobsen och Sölve Vattnamar i duell här. Fettlet till Jakob Johansen lite lagt framåt. Jonas Frisberg vinner han över till Jakob Johansen. Atlar mot verkligen never stack over. Till Gunnar Vattnamar som är för inkast till Skala. Petlam Jakobsen just Skala täcka. Ari också är hon till Jotbar bara att han för. Men det var nog alla kast in i fältet att göra det isne. Jonas Frisberg, atlar prickar mot vidare, men här där så vattnar fram till Georgievich är pur ensam där framme lagt han ut höger sida till Magnus Janskar för fötter nu för ut nej det gör han inte. Inkast till Skala. Peter Johansson lite framåt till Brian Jakobsen släpper för boja man här bara Hansen lite han sen fram i Brian som en bara Krutchen som vi vet skvätt han för fötter nummer Brian från att runda ut plats i jungeln men så kommer Gert Hansen för det lite upp på minen men Skala man kör att missa till Hegen Hansen och så skjuter han bara långt framåt. Låt oss innan gånga men kanske kunde han finna en mer på skjut vi har helt på bollen en långkör. Smäcker han bara ut till Skala men inkast. Här tycks det shot så lite där bollen framåt. Flyerman ser fram med Gert Hansen kommer fram mittelna skall upp på minen till Hegen Hansen vi hade någon över efter Atlant till Magnus men Skala men kommer mitteln Ari Olsen. Här var hans palla mot sig men spelar fram till Jonas Frisberg som för kall och missar han ut av vattnen Gunnar Vattnamar fram till Georgievich. Lägger han ut till Sova Vattnamar fram till Gunnar Vattnamar. Och hans palla leper på bollen att Georgievich skulle få en mitten vägen här. Frisberg just av mine men fördelar dömt till Skala men Peter Johansson släpper för vidare och så är
för han och Koll och tävlar så frispark. Frispark till Skala, ett inkast. Skala är ju ute för Boston. Det är Johansson för en Koll och Boston för ut där. Avatlon inkast till Skalamän. Och han tar det över. Så blir en Skalamän och Hilton där och Abarrier till Brian Jakobsen. Just kan nu nöktor tar Kippan bara himmel högt och lagt fram efter av Skalaholmarna. Och han har spelat i 46 minuter. 1 minut in i huvudtyna. Jag vet inte vad det markerar för huvudty. Av Örnalaget. Ari Olsen mot backlinjen. Atlar prickar nummer. Men han kommer an en Witchingaman som för akkurat klir och Arna för ut på Matnarspark. Langar bara fram till Djordjevic. Kvädrar han nu tvär mål som mot sig. Så får han ganska mitten tvär boar. Hjärta gör han. Driver honom in så ska han få visser. Helt väl på han. Lägger ner till Salva Vattnamar. För skuntat ut i höger side. Mot bra så matchen kan ska få där vänster och Anna. Det gör det inte frispark till Witching. Rotnera av Salva driver ut mot borna ner och så såg nu att fjärdomaren han har visst att det var 4 minuter lagt det rätt. 4 minuter lagt det rätt och har spelat i 2 Adamon och i alla förhåll så gott 2 minuter efter. Här är det. Och fjärparna så vet inte där heppa ödlota. Ali just said att jag skala med Isne. Witchinger hever nu frispark ut i höger sida Magnus Jakobsen. Nej, alltså Jansberg lägger han helt att Bar Hansen chippar han fram till Magnus After firma det är firma då hotna platsen faktiskt. Det är 2 skala men de ser inkast till skala. Så skulle det göra shot down. Shot fram i Witchinger Brotain. Inkast dömt till där. Peter Johansson fram till Jack Johansson. Så rända får bollen fram till Jonar Fredsberg som nu är konstant här framme i alla upp någon. Så har vi Brian Jakobsen. Brian ganska mer mitt för det. Jonar uppe i våren. Peter Johansson lite grann in till Atlanta. Brian Jakobsen tämmer han av bra sammatchen. Driver ut mot så smackar den och en Witching. Och Atlanta var ut om till Hotnarspark. Hotnarspark till Witching. Skulle nej, orsaka Skala skulle där klara den nu helt mot ända någon. Hotnarspark till där. Här är nästan allt folk framme. Anders Ganker helt in i runden med in i isne. Hotnarspark vet inte väl att för det. Men för fram vi får man ner. Kurda från Kotler till här Erling och onkel Anna Brian Jakobsen var ju Hotnarspark ner. Rentosa center. Så hade hotel affär till Rentosa center. Nej, det släpper där inte. Lars bant i höllen med damen och Kildar. Kom det väl för låt vart hette på vi att stånk här. Men Erling skärmar i botten och väl fram vi och ut av till Malfberg. Gesatori. Sitter han upp med mine. Ut av att någon till inkast till Skalamän. Peter Johansson. Nej, orsaka han fer botten från Ola Mikkelsen lite grann i fältet. Så att vi inte kan få att han tar in i fältet någon. Stein som Gunnar Vattnamar lite från upp med mine. Ari Olsen. Han spelar samman sen i höllen. Han fer bara få på igen så fullt låt. Så att Djordjevic rönnar stack honom. Frispark till Skalamän. Ari Olsen har spelat en fram ur skärande kamp alltid. Tillsammans vi Jakob Jakobsen i vägen. Brian Jakobsen öla farligare fram i isnet. Han har förtjänt att inte mera på slutet. Och det hade Jakob Johansen ska det vara att han sista målet här ute i högre syd här där frispark. Domaren center och snackar vi så för andra skank och vi fram i isnet och all upp. Atler är inne i fältet och utan hans paus samman så ränner vi för en frispark som är högt och långt för det. Helt in mot målvärden och så ska han slå sig kvar fram. Nej, det gör inte han läcker inte bara nya bollen. Det är ju nog 2-1. Och så får han roll och framåt bra så matchen. Brian Jakobsen rönnar snöjer sig att han för här men han är bollen kippar han långt framåt. Jack Johansson. Och mina Peter Jakobsen för bollen framåt så får vi checka kort men inte frispark. Skala men här nu höger sida. Ari Olsen släpper förbi hans boll hästvärnar. Men
Jakob Johansen kommer i mittlen, så är skala inkast. Här jag rätt fram Jakobsen ska nog till att smäcka ett inkast inför det här när tänkte stått. Helter. Och så var det verkligen det Peter Jakobsen det tror väl för det. Man ska nej, vet du kan komma mittlen. Fram till Djurgården och så flyttar Lars för sista väg. Watchingar en affär. Och i Stepa-finalen och i Lökman Stepa-finalen efter en herran kamp mot en öliga traston skalalige fick Watchingar Halla Sirenheim sammanlagt i ödelfören 2-1 och det är bara 1-1 och det är fullkomligt ordentligt. Jag hade inte att här hej just nog till att vinna hända lusten hemmalige. Det är hej skala har större möjligheter till hade jag. Det är inte man kan ha flera meningar om. Och tusen ända där vi 1-1 och det och 2-1 sammanlagt så Watchingar en affär och i Stepa-finalen. Och det var som mot KI, till här spelade 0-0 i Ronavik där. Och sammanlagt vunnit där 4-1. Och vi har just avtalar vi vännerna på här. Om man kommer ner i Nian skulle till någon att du kan ta honom. Och jag vet inte ordentligt. Jag vet inte ordentligt kvärt i Costa Rica för